Då ska vi se vad vi kan hitta ett litet kompisarmband någonstans. Alex, kom igen, skynda dig! Vi börjar snart! Jag kommer! Men snälla rara, vad är det här? Ja, men kan de aldrig lära sig? Man får inte klottra på egendom som jag har betalt för. Kompisplanket, vad är det för något? Vad står där? Vara sig själv? Krama någon om den är ledsen? Nej, folk ska inte vara ledsna. Folk ska ha en positiv inställning i livet. Bestämma tillsammans. Det var det löjligaste jag har hört. Hej, hej sommarlov, jag har gjort ett pussel särskilt till Malin för att säga hej då och så här funkar den. Hej då sommarlov! Vilken fin! Tack, då kan man säga att vi har både Ella och Malin med oss här idag. Ja, och fortsätt skicka in era filmer på sommarlovssajten svtbarn.se/sommarlov. Alltså det är så härligt att se er. Jag är så glad. Jag ska också berätta dagens filmer. De här. Vi börjar med Los och Lupus. Och sen Skattsökarna. Och så avslutar vi med Vilse i Os. Lite chefen. Hoppsan! Vad gör du här? Alex och Ida, så trevligt att träffa er. Vad gör ni här? Ja, alltså, du är på sommarlov. Ja, just det. Det är jag. Har du skrivit på tavlan? Ja. Ja, men ni hade ju glömt vissa viktiga saker, så jag la till någonting litet här. Chefen är en bra kompis. Alla bör lyssna på honom och göra som han säger. Ja, jag instämmer fullständigt där, Alex. Och så har vi den här också. Chefen är bäst. Ge honom ett kompisband. Ja, strålande. Jag håller med fullständigt. Så fram med bandet bara. Nej, men alltså, vänta lite, chefen. Så här. Om man är med i kompisklubben och har ett armband, då har man ju lovat att man ska försöka sprida kompisanda. Och med tanke på vad du har skrivit här så vet jag inte om det stämmer in på dig just nu. Nej, men snälla Rada, varför ska ni hålla på och krångla sådär? Va? Hur svårt ska det vara att komma med i en sån här fjantig kompisklubb? Ja, men vet du chefen, jag vet faktiskt något som kan bättra på dina kompispoäng. Vadå? Ja, jag ska berätta efter filmen. Tack för det, Los och Lupus. Ja. Titta! Ja, nej, kom chefen! Men kom då! Ska det verkligen vara nödvändigt det här? Ja. Jag ser ju helt bedrövlig ut. Ska man verkligen behöva det här för att få kompisband? Ja, men du är jättefin och det här kommer bli så kul. Ja, lita på oss. Snart ska ni få chansen att tävla om vem som kan rädda Kapten Doris sköldpadda Blixten. Taggad, ser jag där. Men först ska vi prata med era kaptener. Och först ut är Melvin. Hallå Melvin. Hej. Hej, hur är det med dig? Bra. Skönt att höra. Vart ifrån ringer du? Jag ringer från Orsa. Orsa alltså, Dalarna. Där har jag varit. Vad har du gjort i sommar? Jag rider för första gången. Rider på häst? Ja. Ja, jag älskar ju hästar. Hur var det? Bra. Utmärkt sommarsyssla. Ja, chefen älskar ju också hästar. Kommer du rida fler gånger tror du? Ja. Kan tänka mig det. Man fastnar ju liksom. Och du är också med i kompisklubben, hörde jag. Ja. Har du gjort ett armband? Två. Två stycken, får jag se.
här. Oh, snyggt. Hur tycker du att en bra kompis ska vara, Melvin? En bra kompis ska vara snäll och den ska lyssna och trösta en annan om den är ledsen. Uff, bra, jag håller helt med. Okej, häng kvar Melvin, så ska vi prata med den andra tävlande idag som är Axel. Tjena Axel, hör du mig? Hej, jag hör dig. Perfekt. Är det bra med dig? Ja, det är bra. Bra, bra. Och vartifrån ringer du? Jag ringer från Ekerö i Stockholm. Ah, okej. Då är jag med. Och hur har din sommar varit? Vad har du gjort för något? Min sommar har varit bra och jag har badat, ätit glass och ätit jordgubbar. Oh, somrigt. Vad skönt. Tyckte jag såg ett gult armband där. Får se? Ja. Ja, fint. Du, hur tycker du att chefen borde vara som vill gå med i kompisklubben här nu? Vad behöver han öva på? Jag tycker att han borde öva på att vara snällare och att lyssna mer och att respektera när folk sjunger. Snälla Rara, jag är chef. Jag behöver inte lyssna på andra. Du hörde. Så, nu vidare till själva tävlingen. Vi ska bestämma vem av er som ska få leda vilken ubåt. Och då har vi en liten lottning här. Och då kommer jag be dig Melvin att välja en färg, rosa eller blå. Jag tar blå. Blå, okej. Okay. Mm. Då är det så här. Melvin, du kommer vara på lag med Ida. Yes, Melvin! Det här fixar vi. Toppen. Och ni är först ut. Och Axel, du är med chefen. Oh, då är det nästan som att du är chef över chefen. Hur går det till? Då blir du nästan som en chefschef. Går det verkligen? Ja, det kan man väl nästan säga. Så chef över dig och chef över Ida där också. Ja, det blir jättebra. Och så får vi ladda upp lite grann nu innan. Och kanske stretcha kroppen lite så här samtidigt som vi tittar på skattsökarna. Ja, det var nog en succé att låta snäckan ligga kvar där. Okej då, nu är det dags att tävla om vem som kan rädda kapten Doris sköldpadda Blixten. Och vi har med oss två ubåtar idag, det är Ida och chefen. Är du där Alex? Nej, det är jag inte. Och de ser absolut ingenting som ni märker. Men som tur är så ska de styras av kaptenerna Melvin och Axel. Stå kvar där chefen så kommer jag snart. Jag ska berätta banan. Man börjar att åka rutschkana ner. Fram till hoven här borta. Den tar man med sig. Och så går man vidare till bassängen. Där själva sköldpaddan Blixten ligger här och badar. Den tar man med sig. Och så ska man vidare här igenom isbergen och försöka inte välta någonting. Inte helt enkelt. Stänga av det här plaskande vattenläckaget. Tada! Vidare här och så igenom fiskenätet. Och här ska man alltså hitta en fisk som hänger här som har en nyckel på sig. Den nyckeln använder man sen för att låsa upp. Jag ska hänga tillbaka den där. Det här hänglåset. Och då kan man ju ta sig igenom. Och sen så får man skynda sig och lägga tillbaka sköldpaddan här i korgen tillbaks till havets läckerhet, kapten Doris. Där har man vunnit. Men man har ju bara 1 minut och 30 sekunder på sig och det är inte så lång tid. Så det gäller att man skyndar sig. Det laget som har kommit längst, den vinner. Så går det till. Melvin, du är ju först ut. Har du förstått reglerna? Ja. Bra, känner du dig redo? Mm. Ja, perfekt. Då frågar jag, Ida, är du redo? Yes! Underbart. Då säger jag, klara, färdiga, kör igång! Oh! Nu kör vi Melvin! Ska vi se. Är det rakt fram. Ja, är det... Oh, nu känner jag något. Där är hoven. Där är den. Oh, snyggt, snyggt. Var ska vi nu? Vänster. Vänster? Yes. Ja, till poolen. Ja, till poolen där. Ja, ser du den? Är den nära? Där! Yes. Där är den. Jag säger fördröjning. Ja. Ja. Ja, jag känner någonting. Den. Ska vi se här om vi hittar en fisk. Är den... Där är den! Är den där? Är det sant? Ah. Mm.
fisken! Okej, oj, ska vi se här. Var ska vi nu, Melvin? Ja. In i isberget. Ja, in i isberget. Är det detta hållet? Ska jag fram? Jag känner något. Är det is? Är det rätt, Melvin? Ja. Går du höger? Genom. Ja. Nu ska vi se här. Jag hör ljudet av vatten. Är det kranen här? Ja, men det är fördröjning. Ja. Nu ska vi se här. Nu går du in i isen för mig. Nu känner jag att det är vatten här. Där. Skruva av. Där är tiden ute. Snyggt. Då får du ta av ögonbindeln. Bra jobbat, Melvin. Verkligen. Hur tyckte du att det gick? Bra. Ja, jag med. Du ska vara nöjd. Hur kände du, Ida? Ja, jag tyckte det gick superbra. Jättebra jobbat, Melvin. Det var så kul. Kanon. Då kan ni andas ut här båda två. Så får du stå kvar och så ska jag sätta igång de nästa tävlande. Och nästa ubåt är Axel. Känner du att du har koll på reglerna? Ja. Perfekt. Är du redo? Ja. Underbart. Då frågar jag ubåten. Chefen, är du redo? Chefen, redo. Är du med mig, Axel? Ja. Ja, strålande. Då säger jag, klara, färdiga, sätt igång! Ja. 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 Oj. Fram. Fram? Höger. Höger? Ja, där har jag den! Oven. Vart ska jag? Så, gå fram. Går rakt fram. Rakt fram. Är det hitåt det? Höger. Höger. Vänster. Vänster. Fram. Höger. Höger. Ja. Där är på vänster. Och nu är du... Nu blir det blött här. Ja. Ta ner hoven och ta sköldpaddan. Ja, där är den! Oh, du fick så, nu har du sköldpaddan. Vart ska jag? Fram. Ja. Fram. Nej! Höger. Höger. 30 sekunder kvar. Vänster. Vänster? Nej, vilket vänster? Höger. Så, gå rakt fram. Rakt fram. 20 vänster. Kvar. Vänster. Och nu blir det blött här igen. Fyra. Tre. Vart ska jag? Två. Ett. Oj, där är tiden ute. Okej. Okay. Chefen här, nu får du ta av ögonbindeln. Vilket race det blev. Ida, jag får ropa hit dig hit bort då. Hur går det? Fick du en munmask? Om du lyfter upp den så tror jag vi kan höra dig. Bra jobbat, Axel. Hur gick det där? Jag tycker det gick ganska bra faktiskt. Ja, det blev lite blött, men det är väl som det ska. Ja, då har vi ju ett vinnarlag som är Melvin och Ida. Wow! Heja Melvin, vilket teamwork! Bra jobbat, men det var ju otroligt jämnt och bra kämpat också till dig, Axel. Ja, tack för att ni var med oss och ha en bra sommar. Ja. Hej då på er. Och så ska vi ju titta på Vilse i Oz. När Dorothy äntligen skulle få komma hem så hamnade hon mitt i en öken. Ja, vi får se hur det fortsätter sen. Alex, har du sett Ida? Jag skulle behöva ny mobilsladd. Hon är där. Vadå där? I underjorden. I underjorden? Vad snackar du för goja? Ja, Marcus också. Alltså han har varit där nere i 3 veckor. Men Ida är nere för att hitta honom nu. Marcus! Var är han någonstans? Okej. Men det är sommarskuggan. Vadå, är den också här?
bäst att låta tronen vara. Jag vill inte bli skuggslämmad. Marcus! Wow! Vilka coola stenar! Sådana har inte jag sett förut, alltså. Det blir perfekt till min stensamling. Ida! Hallå? Här är jag, Ida. Var är du? Ida! Vad tusan drällar han omkring där nere för? Marcus får betalt för att vara här på sommarlov. Inte för att springa omkring i någon slags underjord. Ja, det är... Ida! Puh! Mejon! Nu får du se till att ta upp den här, Marcus. Nu får jag ta i mig hårdhandskarna. Håll i den här, Alex. Japp, okej. Vänta, chefen. Det finns skuggsläm där borta. Var försiktig. Marcus. Marcus. Marcus måste sluta klistra tuggummin överallt. Marcus, hör du mig? Ida, nu hör jag dig jättenära. Men Marcus, så där får man inte göra, det jätteäckligt. Det är bara lite så, en ovana jag har dragit på mig här nere. Så, sorry för det. Så. Ida! Hej! Som jag har letat efter dig. Alltså det här är ju värsta svåra labyrinten. Ja, det är verkligen jättestort alltså. Jag har ju varit överallt här men jag hittar fortfarande inte. Alltså jag vet inte ens var jag är någonstans nu. Just det, förresten. Du har inte sett någon knapp här nere. Någon knapp? Nej. Stopp knappen till vulkanen, den ska finnas här någonstans. Det är omöjligt att veta var. Det är så himla stort här. Men du har inte sett något? Nej, ingen knapp. Men vänta. Jag har ju hittat de här kartbitarna som leder till skuggornas dal. Lägg av! De här måste vi ge till vinterskuggan. Ja. Hon kan hjälpa oss hitta stoppknappen. Kom! Nej, vad är det här? Nej! Åh, skuggsläm! Skuggsläm? Ja, men det var ju det här jag sa till dig, chefen! Sa och sa? Jag kan väl inte hålla reda på allt du säger? Du babblar ju på som papp... Va? Lyssna på mig nu! Stå still! Vadå stå still? Shh, vulkanen! Nej! Inte du! Sommarskuggan! Hörru du! Din skuggpajas, nu lyssnar du på mig! Nej, jag är faktiskt chef för SVT Barn och du vågar inte hälla något skuggsläm på mig, inte så du? Nej, för då kommer du nämligen få mig att göra! Hörru du? Nej, våga inte! Jag är ledsen. Våg! Nej! Sluta! Sluta! Ah! Okej. Ja du, chefen. Nu kan vi nog röra på oss igen. Hur gick det där? Hur gick det där? Vad tror du, Alex? Jag tror att vi får avsluta programmet och se som hon igen. Hejdå!